Gud vad snabbt ni låter. Ja. Vi är så snabba nu. Vi pratar ändå ovanligt sakta. Nu. Ja, det det låter, men det låter, kommer till och med så snabbt. Det är som att det liksom färdas på ett helt annat sätt än det brukar göra. Detta ljud. Ja, det, är ju, det är ju för att vi har fiber nu Dan. Vi har ju fiber här. Elgarås har tagit klivet in i 2000-talet. Ja, det har den. Vet du. Det är fantastiskt. Det är ju så kul. Det går ju så snabbt. Och nu kan man titta på alla Youtube-klipp. Man har velat. Netflix har man. och Prime. Och Hulu. Och B2. och Metoo. Ja, det... det har ju visat sig att de sände ju även rörlig bild på internet. Det visste man ju inte va? Nej, det är Pornografin har ju utvecklats. här har ju funnits länge. Ju. Jag hade snurrande hakors på en hemsida redan på 90-talet. <laughs> jo, förvisso. Men de hackade liksom fram. Nu snurrar <laughs> de. Ja, det är härligt. Härligt. Uh, härligt. Uh, välkomna in i, uh, i framtiden helt enkelt. Jag minns min första lägenhet. Uh, jag flyttade 2002 flyttade jag hemifrån till min första lägenhet på Storbredsvägen i Skogås. Uh, en en riktigt sunkig två. Uh, där hade jag bredbandsbolaget. 100-100 hade man då. Mm. Uh, men uh, ni är ju tusen tusen i huset nu. Så nu jäklar, nu händer det grejer. Ja, det, det har vi. Va? Tusen tusen är ju bra. Sam... Men, men det är inte det vi ska prata om idag? Ja, det hade jag. jag har ju förberett mig här nu på att... Du jag... har förberett en, en timme om internethastigheter. Jag, jag minns när jag, när jag kopplade upp mig första gången mot internet. Och så, så sökte jag på... Eller jag sökte inte, för det fanns jag visste inte hur man gjorde. Va? Så att jag bara skrev in på måfå adresser. Uh, och Till sist så dök natal.org, tror jag jag kom in på. Och då så började den ticka och så kom det upp en, en livsruna. Sakta men säkert. Medan mina jämnåriga tittade på pornografi, tror jag. Det, det dök, så tickade fram nakna tjejer. så tickade fram en livsruna. Jag var wow, det här är National alliance sida. Uh -huh. det var Vi, det. <laughs> mitt, första, mitt första möte med internet var på stadsbiblioteket i Stockholm. Vi var där med skolan. Mm. Uh, och Då stod det någon sån här, uh, bibliotekarie, uh, jag minns henne som väldigt gammal, hon var förmodligen typ <laughs> 35, <laughs> men uh, som då förklarade hur vi skulle göra. Då fanns det web som man skulle söka med. Då. Jag vet inte som om liksom hade slagit igenom då, men var och Hon förklarade då myndigt att man måste vara specifik i sina sökningar. Allt finns, men du kan inte bara skriva hemsida, för det är alldeles för generellt. Det finns som ett bra tips. Så att, eh, min klasskamrat eh, som, som tog initiativet, där Joakim Hilsson, vacker utan spackel, Jocke, mm. eh, han, gick, han tog tangentbordet och började sakta skriva ut Pamela Anderson. <laughs> det är 90-talet för er i ett, i ett litet destillat. Ja. Det var tider. <laughs> så fick man vänta länge på de där bilderna. Alltså, som Bara Nej. hoppas att det inte hade klistrats in en penis på Pamela-bilden. Så jävla antiklimax. Liksom. Allting är bra tills det bara, vad fan. Och sen vet man att det 20 minuter tills jag får upp en ny bild. ja Ungdomarna bara sitter där med sin TikTok och fattar ingenting vad gubbarna pratar om. Men så här var det. Det var på den tiden män var män, kvinnor och kvinnor och porr på internet var pixligt. Det var <går> fina tider. Ja. Um, det här är Kväll med Svegot, podcast. Vi kör ju även en livestream uh, ikväll. Det är alltså den 15 november och året är 2021. Uh, men här i podden har vi några saker vi vill prata om innan vi flippar ur totalt i, i livestreamen 2030 ikväll. Uh, och jag tänkte börja med att bara tacka de fyra personer som sedan senaste avsnittet har valt att lösa en stödprenumeration på svegot.se. Det är ni som gör Radio Svegot möjligt. Stort tack. Det är då Retek Gbg. Sen har vi Charles Gbg. Jag vet inte om de är grannar. Kan vara så. Peppes Bodega och Viktor S. Stort tack för ert stöd och välkomna att botanisera bland bonuspoddarna som finns på svegot.se. Vi eh, nåddes här i dagarna också av nyheten om att eh, de Klerk är död. Magnus, vem var de Klerk och hur minns du honom? FV de Klerk, jag tror att det är ganska många som säger, vad fan är denna de Klerk? Han, han är... Fredrik Willem. Fredrik Wilhelm de Klerk. Nobelpristagare, men det är inte någonting man egentligen lägger på, lägger på minnet. Det var han och terroristen Nelson Mandela som, som fick det där Nobelpriset. Han var Sydafrikas sista vita president och ledare för nationalistpartiet. Och Då tänker folk att ja, men det var ju en, en duglig kar. Jag menar, Nationalistpartiet, bara namnet som var ett regeringsbärande parti under många år. Känns ju som någonting man, man fick smak för direkt. Och, och Sydafrika, trevligt. Vit, trevlig. Men han, han var den som också gav bort hela landet. Gav bort hela styret till de svarta som inledde de här, inte fredsprocesserna, ska vi kalla det för, men av-apartheidiseringen av landet. Ja, och som slöt eh, avtal med den här marxistiska eh, grillan då, ANC. Och såg till så att Nelson Mandela släpptes ur fängelset och ja, helt enkelt eh, gav bort makten till, till de svarta. Det säger sig självt nämligen att om du befinner dig i ett land där eh, i det här fallet då vita utgör en, en ganska liten del, ett par miljoner människor, och att de svarta till exempel då utgör en betydligt större del, 90 procent eller någonting. Om man då har ett politiskt system som balanserar det här så att de vita eh, kan, så att säga, bestämma och, och se till så att det är ordning och reda. Om du byter ut det mot ett system, i det här fallet, då, där man ger då svarta eh, lika rösträtt, ja, då säger sig självt att det kommer vara slut på det vita styret. Och, och det kan man ju tycka är bra, om man nu var emot apartheid och eh, sådär. Men, men, men i efterhand kan vi också se att det kanske inte varit så, så himla bra. och Ganska många svarta som också vill ha tillbaka det gamla vita styret. Men i alla fall, eh, genom en, en process där. Och, eh, alltså egentligen fanns det ingen mening med det heller. Annat än, att, än att man sakta men säkert bröt ner det här eh, stödet för apartheid. Och det gjordes genom bland annat de kristna kyrkorna, framförallt den katolska kyrkan i landet och, och andra såna här liberala grupper som under många, många år med bistånd från bland annat Sverige eh, underminerade det vita styret. Så det var ingenting som gick över en natt. Va? Mm. Um, och, och ledande i den processen var då den här eh, FV de Klerk som tidigare hade varit eh, apartheid-anhängare naturligtvis, och så, men som, som bytte fot där. Och, Ja, kastade in landet i ett helvete som det inte har återhämtat sig från. Jag menar, allting vi ser idag med folkmord på vita och en, en civilisation som ja, har gått ner i, i toaletten och det, alltså, det är så det armod och det elände och allting som, som kommer i spåret efter ett fall. Det, det är ju han bland annat då ansvarig för eller var ansvarig för så att det är ingen. Det är ingen bra, inget bra eftermäle. Det kan jag tycka som de Klerk får. I alla fall inte från, från mig och många med mig. Mm. Kan man... Um, för att Jag utgår ifrån, uh, utan att på något sätt liksom försvara Clerk, det är inte det jag gör, men, men jag utgår ändå ifrån att han inte... det här inte var den utvecklingen han såg framför sig. Um, genom um, liksom hur han Um, ja, släppte man delar fri och, och legaliserade ANC, och, och, eller legitimerade ANC framförallt uh, och um, avskaffade på det sättet apartheid genom en folkomröstning uh, där de vita själva röstade för det. Mm. Um, ska ju sägas. ju Men att han uh, jag, jag ser mycket att han, han underskattade ANC och Nelson Mandela som ju var ganska svaga i slutet på, på 80-talet. Vi har dessutom då, på 90-talet, vi dessutom och början Sovjetunionens fall vilket gör ju att sydafrikanska gränskriget, alltså det här kriget som pågick i typ 30 år mellan Sydafrika och um, Ja, Sovjetunionen och Östtyskland var väl delar av det, och sådär. Alltså det, det kommunistiska blocket och ANC då som, som en del av det här. Men, men Sovjetunionen har fallit, det, det kriget och de, de slagen är, är förbi. Och DeKlerkk ser en, en, en ny världsordning växa fram och han ser Sydafrika som en del av Liksom den, den atlantiska, den, den amerikanska hegemonin på olika sätt. Um, dessutom fick man ju under den här tiden stora problem med de, de internationella bankhusen uh, som drog tillbaka många av de krediter och så vidare. och uh, ja, förvägrade Sydafrika fler krediter. Uh, vilket ju skapar, då i det här kreditbaserade finanssystemet som, som vi lever i, skapar stora problem. Um, så att Det fanns ju ett stort tryck ifrån Um, ifrån väst, så att säga. Om, oh ja. om vi med väst tar, liksom tar in då bankhusen och liksom den om vi pratar anglo uh, maktsfär och sådär um, för att avskaffa apartheid. Och det klärk när, när Sovjetunionen faller, uh, kanske ser då att nu går vi in, li lite liksom Fukuyama, slutet på historien. Uh, nu, nu är kriget mot, mot kommunismen uh, slut och vi går upp i den här nya eh, världsordningen. Jag tror inte att han resonerar kanske så uttalat men att det finns de här sakerna som bidrar till att han ser oss som ANC är svaga. Um, och, och, han kan inte ha sett det här framför sig. Liksom. Man tycker ju inte det, men å andra sidan... Jag menar, eh, någonstans så, så de var ju väl medvetna om att ANC finansierades av Sovjetunionen. Jag menar, ANC var terrorstämplat av USA. Då. Den, den delen fortsatt in på 90-talet när Nej. det här händer. Um, det är inte så heller att, att alla tycker det är en bra idé. Du har ju en, en, en enorm... Alltså det blir ju väldigt rörigt i samband med att han sätter igång de här processerna. Till exempel då, så ställer ju ABB på frontlinjen och det blir ganska blodigt eh, fr från olika håll. Uh, ANC trappar upp sin våld, vålds, alltså eskalering av våld och bomber och skjutningar och allt möjligt som, som händer. Um, men visst, någonstans så, så gör han väl analysen också. Att vad, vad ska jag göra då? Uh, ska, vi, ska vi fortsätta att bli isolerade? Vi har ju sett i efterhand vad som händer med länder som inte accepterar uh, som du säger, någon, någon form av så här världsordningens uh, makt. Irak, till exempel, mm. eller för den delen um, Syrien och, och så. Jag menar, Hade man kunnat fäkta själva? Nej, kanske inte, men å andra sidan det är ju det här också som händer. Ja, och det är här någonstans de politiska ledarna måste säga nej men okej, eh, antingen så kör vi eller så kör vi inte. Antingen ger vi upp eller så ger vi inte upp egentligen. Alltså, någonstans hamnar man där. Och ja, eh, rätt eller fel så, så gavs det hela bort. Han, han kan ju inte varit o. Han kan inte ha liksom, varit omedveten om vad, vad allmän lika rösträtt kommer leda till. Ja. Sen såg han väl att han själv hade sitt på det torra kanske någonstans. Så där. Ja, ja, men Det får bli som det blir. Va? Och, och, och som du sa, menar, de, <laughs> jättemånga vita tyckte att nej, men det här röstar vi för. Det är en bra idé. Vi röstar bort vår egen, uh, vår egen möjlighet till inflytande. Ja. Mm. Så, att, så att han hade ju ett folkligt stöd för det, definitivt. Det var, det var de här radikalerna såklart, och nationalisterna, AVB och andra som sa Nej, men det här, är ju, det här blir ju vansinnigt dåligt. Va? Uh, och så Precis, för, för att då man ser att AVB såg demografi, de såg uh, liksom, uh, raskonflikten, rasskillnaderna, alla de här sakerna som, som då förklarar att det här är en dålig idé. Medan jag tror att de Klerk um, Liksom såg bara, okay, hur, hur kan vi få bra internationella relationer? Vad mm. kan vi göra kortsiktiga, bra liksom, ekonomiska eh, vinster på? Eh, och liksom hur, <går> lite grann, hur, Som de säger idag, liksom, så, hur ska jag lösa den här mandatperioden? Mm. Hur ska jag se till att vi inte går, att vi inte går liksom, i ekonomisk kris under den här mandatperioden? Eh, li, lite samma sak där. Jag vill bara säga det angående nationalistpartiet. Det är ju också intressant att se vad som händer sen då efter apartheid när det omformas ju då till det här nya nationalistpartiet. Eh, som kallades eh, liksom Nya Moderaterna eh, mm. under van eh, och Som sen då går in i ANC, blir en del av ANC. Mm. Mm. så att Det här gamla nationalistpartiet som grundades för över hundra år sedan eh, och, och som hade regeringsmakten från liksom efter andra världskriget fram till till fall. Mm. och stod upp för liksom, de vita eh, i, i Sydafrika. och, och så, De, de eh, blir sedan en del av liksom, det kommunistiska svartmaktpartiet ANC. Mm. Nej, ANC. Det, det är fascinerande. Så är det ju. Men, men en annan sak som man också ser tydligt är att alltså, det sker ju förhandlingar. De vita sig från dessa förhandlingar till stor del. Alltså, förutom, förutom den godkända delen som de Clark företräder. Det är därför du har stormning av World Trade Center när ABB just då äh, kör in med pansarbilar och, och äh, tar över ett, ett möte där, där de olika företrädarna sitter och ska liksom stycka upp landet. Det, det som händer är också att äh, under apartheid så har vi i Sydafrika flera autonoma äh, stater, alltså svarta hemländer där de har full autonomitet och styr sig själva. Ja, det är olika stater. Jag kommer inte ihåg hur många det var, men det är ett, det är ett antal där, där du har Inkata och Chosa och andra stammar. Ja, det är en massa, massa olika stammar. Det är inte så ja. att det finns ett svart folk i Afrika. Åh liksom. oh, nej. Oh, nej. nej och de där hade ju sina, sina kungadömen och eh, sina egna alltså, autonoma stater som den vita eh, regeringen i princip höll tassarna borta från. Man såg till att de hade välfärd, man såg till att de hade medicin. och Man, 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 man så att säga lyfte upp dem, men, men i övrigt så lät man dem vara. De vita fick ju ingenting sånt. Eh, när de här diskussionerna då hur makten ska ges, ges bort till de svarta sker och så, så finns det ju, inte ett, det finns ju ingen som värnar den, den lilla, lilla vita minoriteten. Det är, det är ingen som säger att ja, men det är klart att, att ni här i Kapstaden kanske då ska få ett stort landområde som, som är för er vita. Er nationalstat, er liksom autonom, utan det, det är bara så att nej, det ska ingå i den här nya. De andra har ju kvar sina. Men det roliga är också att man får en, en, en intressant utveckling där. AVB till exempel då samarbetar med Inkata. Mm. Svarta som är i fiender till ANC som, som gör gemensam sak. Men som vanligt så, så AVB hade AVB 10 000 man i sina vänkommandon beväpnade och klara. Men, men när det var dags att samlas på barrikaden så dök de flesta inte upp. Uh, och Det är ju sorgligt va? för att det man kan se, till exempel kan du läsa uh, om AVB eller de olika andra, det fanns ju flera då, militären fanns ju och så vidare. Uh, men när man tittar på det så det, det, det man kommer fram till är att inte ens med, den, med de förutsättningarna som man har här med alltså, organisationsstrukturerna, med beväpningen, med, med allting så, så blir det någonting av det hela. Och Det är någonting för revolutionsromantiker att, att kanske ta till sig att inte ens när allt verkligen ligger i fat. Allting ligger bra till. Cirklarna är precis som de ska och du har alla resurser. Du har pengarna, du har ledarskapet, du har erfarenheten. Alltså 10 000 i vänkommandon och då pratar vi alltså gamla veteraner från krig äh, i, på den afrikanska kontinenten mot mot vänstergrilla grupper och liknande. Nej. Det räcker inte, det hjälper inte. för att De vita lutar sig tillbaka och bara, nej, men vi, vi gör som så att det, det är nog bättre om de får makten så slipper vi bråka med, med omvärlden. Då blir det som det blir och det är ju bara att se hur det gick. Mm. Mm. Ja, död är han i alla fall, The clerk. Eh, och Men, men hans, hans arv lever tyvärr vidare. Verkligen, verkligen. Jag, i, i, I lördags så ringde en, en granne mig förtvivlat och ville att jag skulle komma och hjälpa honom med hans dator. Det, det är den rollen jag har här. Jag har, jag har ju livet lite så här, byns och den närliggande stadens datorexpert. Tror jag Jag var ganska nyinflyttad då, men då var jag och drack en kaffe på den hotell och kafé som ligger i, i den lilla staden nere i dalen. Här. Och, ja, då, de var såklart nyfikna. På vad jag gör en svensk här? och så där och Berätta lite varför jag hade flyttat. Och så. Och sen, vad jobbar du med? det brukar ju alltid bara svara att jag jobbar med it. för Jag orkar inte gå in på detaljer. och Då öppnar man ju lite för att folk har 3000 frågor. Det är lite som att säga att man är läkare och folk ska börja visa och sånt men eh, då hade han något, eh, försökt installera något nätverk på hotellet. Då, så att, ja, de har kommit på det här med wifi i Tyskland, mm. eh, men det har inte funkat så bra. Så, att han, ja, så jag erbjuder mig det. Jag började, så att man kan hjälpa det. Han bara, vad, vad kostar det? Så han bara, Nej, men du, du får bjuda på glass till barnen varje gång vi kommer hit. Sen har det varit lockdown sen dess. Så vi har fått en glass en gång. Hur som helst så hjälpte jag dem. Men nu var det en annan granne då som behövde hjälp. Och, eh, så han, jag hjälpte honom med hans dator och sen bjöd han på kaffe och vi satt och prata lite och det var rätt fascinerande. Han är väl närmare 60, född och uppvuxen i, i DDR. Eh, och vi pratade lite om militärtjänsten och så där och sen gled vi in på eh, liksom, hu hur det var att, att växa upp i det där. Och Ganska snabbt kom vi ju till den här jämförelsen med det som sker nu med eh, liksom coronarestriktionerna. Och jag förstår, ni som bor i Sverige, ni fattar ingenting vad jag pratar om. För att ni har inga coronarestriktioner. Vi fick inte gå på fotboll på ett tag. Ja, okay. ja. Ni, alltså, vi får inte gå in i en affär utan att visa papper på att vi har tagit en spruta. Det är, vi, vi, ja, det är helt absurda saker som sker just nu. Men han så sa han det, och det här hade min svärfar sagt någon gång förut också. Att Eh, inte sedan DDR-tiden har han liksom känt den här känslan av att dels känna sig begränsad i sitt, eh, alltså hur han får röra sig. Eh, I DDR var det ju instängd, du kunde liksom inte resa västerut. Han hade rätt mycket släkt i, i Västtyskland. och De fick ju komma och hälsa på honom. Hans mor och far bodde båda i Västtyskland eh, eh, senare då, under 80-talet, om man lyckades ta sig ut. Men De fick komma och besöka honom, men inte båda samtidigt. Um, så att De fick bara åka in en, alltså antingen hans mor eller, eller hans far. Um, och, uh, sen, uh, men han fick aldrig åka och hälsa på dem. Så han var liksom begränsad i det här resandet. Och det här känner vi ju till. Uh, I uh, dagsläget så får du liksom inte gå in i vissa butiker. Du får inte gå in i restauranger. Uh, och Du kan inte resa hur du vill. Uh, det här som många då gamla DDR-medborgare har sett som en, en symbol för att nu, nu har muren fallit. Nu kan jag om jag vill sätta mig på ett flygplan och, och flyga till Sverige, eller till Holland, eller USA eller var man nu vill åka någonstans. Och liksom, Det finns ingen som, som egentligen kan stoppa mig förutom min egen plånbok. Um, men, men det här är ju borta nu. Och Samma sak det här med att grannarna, man inte liksom vet. Vem kan man prata med vad om? För det som har hänt här är ju också att det har vuxit fram en, en väldigt intressant svart marknad. Um, det finns restauranger och uh, svartklubbar, kan man väl kalla det, källarrestauranger och så där, som håller öppet, som inte har uh, krav på um, vaccinpass. Um, det finns uh, frisörer och, och andra uh, liksom, tjänster där, där man inte behöver visa vaccinpass. Uh, och Det finns som ett nätverk mellan de här. Och det, det som är ganska härligt med det, det är ju att allt det måste ju ske med svarta pengar. Mm. För att det kan ju inte loggas i någon kassa. Då. Um, så att det finns ju en del intressanta fördelar med det. Men Det här är ju precis det han beskriver då från, från DDR. Hur man hade de här svarta marknaderna, eh, ofta i källare, eh, och så där man då kunde köpa varor från väst. Um, eftersom att det var då förbjudet av, av staten. Och just den här Känslan när man har vuxit upp i den typen av diktatur och nu ser det här. Det är väldigt intressant att höra. och Även om det är mycket som är annorlunda så är det liksom... Jag tror inte han överdriver och de andra som jag har hört det härifrån också. Liksom när de säger att det är samma, samma känsla man får av att inte vara fri. Mm. Um, och Den gången var det för att då, då skulle staten skydda medborgarna från fascisterna och nu ska de skydda dig från ett virus. Om du säger att är inte rädd för fascisterna, jag är inte rädd för viruset, det spelar ingen roll. Utan vi ska skydda dig, därför får du inte det här. Um, och jag läste någon annan som skrev också här att det som är så intressant med hela det som sker nu när man då kräver till exempel vaccinpass för att få ta del av vad det än må vara, gå in i ett badhus eller gå på ett gym eller vad det nu än är. så, det är så här att Friheter Ingenting du får som en belöning för gott beteende. Så fungerar det bara i, gott, i, i fängelse. Mm. Så att Det vi gör nu det är att vi lever ju i en typ av globalt fängelse där grundläggande friheter, som vår liksom möjlighet att handla med varandra eller liksom kunna <går> <du> vet, <går> mötas på olika sätt, förbjuds oss så länge vi inte gör den här inom och goda handlingen och kan bevisa det. Då får vi denna frihet av staten. <laughs> det, är en, det är en så oerhört absurd situation och det blir ännu tydligare när man läser om utvecklingen nu i Lettland. Mm. Där alltså de eh, ledamöterna i parlamentet, de, de folkvalda ledamöterna, fråntas rösträtt i parlamentet om de inte tar sprutan. Alltså eh, de, de, inte bara att de inte får komma in. Som i Europaparlamentet får du inte komma in i parlamentet oavsett om du är folkvaldpolitiker. Du får inte komma in där om du inte kan visa upp ett så kallat vaccinpass. Det går att lösa med till exempel test. Men du måste visa upp papper för att kunna komma in trots att du är folkvaldpolitiker. Men det är inte det där, i Lettland. Utan Lettlands då motsvarande riksdag har nu röstat igenom att nationella och lokala lagstiftare får inte arbeta och som liksom deltar i omröstningar och så vidare om de inte tar sprutan. Alltså inte ens hemifrån, inte ens sitta på distans. Och när, när du hör sådana saker, när du ser den här utvecklingen, och då ska du inte komma till mig och säga att det här handlar om folkhälsa, det här handlar om att skydda dig från ett virus. Det är någonting helt annat i i görningen här. och Jag, jag, jag vet inte hur många foliekipper jag behöver ta på mig. Men det är... Eh, alltså när, när folkvalda politiker nekas inträde i Europaparlamentet. Det finns en rumänsk politiker som gör en film när han går för att komma in på sin arbetsplats. Eh, men han nekas det. För att han måste visa upp de här papperna på att han har gjort den goda gärningen. Eh, och i Lettland då har man tagit det steget längre. Där får de inte ens jobba hemifrån på distans. De får, inte, de får inte delta i omröstningarna. De som är valda av folket i demokratin Lettland. Om de inte tar spruta. Men det finns ingen spruttvång. <laughs> <laughs> nej, nej, då har man ju ett fritt val faktiskt. Nej, men det, det, det är ju fullständigt eh, vansinnigt. och Precis som du är inne på. Så det, det känns ju verkligen som att det handlar om någonting annat. för att det har ju aldrig varit med om någonting liknande tidigare. Det är ju ingen som kräver vaccinpass för, för några av de barnsjukdomar som, som Europas folk eh, blir vaccinerade mot som små som regel. Eh, det har ju inte varit någonting liknande med svininfluensan eller liknande varianter som har gått. Det finns inga. Det har inte ens funnits i princip. Eller det har väl funnits ett önskemål och kanske krav att man inte ska komma sjuk till sin arbetsplats, men det har aldrig funnits den här formen av tester. Och att man ska visa upp intyg och sånt. Det är någonting som är väldigt konstigt här. Och, och Inte minst med tanke på att man kan ju tycka att de som är vaccinerade inte borde ha någon, någonting att råka ut för om de möter en ovaccinerad människa. Vad är det som är farligt? Vad, hur smittar en ovaccinerad människa en vaccinerad? Är det med dåligt omdöme att inte vaccinera? Eller vad handlar det om? Men ett stort problem här är ju faktiskt att, att uh, vi ser hur viktig massmedia är. För att, uh, här, här pratar vi om detta, som, som du är inne på, Dan, det finns klipp när de försöker gå in i parlamentet i Bryssel och det går inte och så vidare. Men, Men du hör ju inte det här annat än i förbigående. Om ens det. Till exempel då om jag utgår från svensk media. Jag vet inte hur det ser ut i övriga Europa. Men, men det är ju inte så att man, att man slår upp stort på, S, på Sveriges Television att, eh, bara i, i, i Estland eller Lettland. Eh, Lettländska regeringen eller myndigheterna utestänger demokratiskt valda politiker från parlamenten. Den rubriken ser du inte. Kräver yeah. medicinskt ingrepp. Ja, men precis, <laughs> va? Mot, mot äh, ä, mänskliga rättigheter krävs ingrepp. I, liksom, invasiva ingrepp krävs av den liksom, ny, nyfascistiska staten i Lettland. Ingenting sånt. Utan på sin höjd så, så är ja, det är dumma politiker som inte vill ta sitt ansvar. Och de, måste, de stängs ute nu. Och i, i. Alltså, allting handlar om det här. Ja, det är, jag tror att vi skulle jättelätt lätt kunna få en, en opinion ähm, mot den här dårskapen, alltså mot tvångsvaccineringar som det handlar om. Mm. Men, men det kräver ju att, att vi hade haft media med oss, att vi hade kunnat kontrollera media, att vi hade kunnat inte ens kontrollera media, utan mm. bara kunna få uttrycka oss på, på jämn börnivå, att få sitta med Agnes våld. och bara, men för fan, kärringjävel, du sa ju så här och nu säger du så här. Alltså, avsaknaden av detta, det är ju det som, som gör att det här kan ske. För att de flesta människor vet inte ens om att det är så här. De vet inte vad som händer i, i Lettland, till exempel. Um, att, att det här sker i så kallat demokratiska stater. Uh, hade de vetat det, hade de förstått det, hade det gått upp för dem så hade de blivit livrädda och tyckt att det här är en jävla dum idé. Men de vet inte att det sker. och Jag tror att det är liksom den stora, det absolut största problemet. Att det inte, um, att det inte ens liksom balanseras upp med med den andra sidan. Det finns inga etiska diskussioner. Den här förbannade Torbjörn Tängsjö, eller vad han heter. Han sitter inte och... Eh, alltså då, filosof, någon form av samhällsfilosof vi har. Han sitter ju inte i, i, i morgonsoffan och, och problematiserar ingreppen eh, som sker. Mm. Det gör man ju inte. Ingen gör det. Varför skulle då... jag menar Vi kan inte förutsätta att en vanlig Svensson ska, ska orka med det eller ens liksom ha, ha förmågan att göra det? Mm. Nej, nej, absolut inte. Och Det är viktigt det du säger. för att Opinion är, det är ingenting som existerar, det är något som skapas. Mm. Och det här är ju supertydligt. Sverige, det är så himla intressant för att, att Sverige valde en helt annan väg. Eh, eftersom att vi då kan se att i Sverige finns en opinion eh, liksom, som säger att munskydd är en dålig idé för mm. att stoppa det här. För Det har ju liksom regeringen sagt. Medan i Tyskland, de flesta är för munskydd. Mm. I Spanien, de flesta är för munskydd. I Frankrike, de flesta är för munskydd. För det har regeringarna sagt där, och media och så vidare. Mm. Hela det här liksom, konkarongen <går> har liksom dragit igång och sagt att så här, det här är sanning. Allt annat är fake news. Och I Sverige har vi haft en annan diskussion. De enda som har varit för munskydd har ju varit oppositionen i Sverige. Mm. Alltså Sverigedemokraterna, Moderaterna, Kristdemokraterna som varit inne på liksom lockdown och allt det här. Eh, medan oppositionen i de andra länderna, till exempel i Tyskland har vi då AFD som opposition som har varit emot munskydd. Mm. Eh, men, och det är så, så uppenbart. Eh, och, och Här får vi tacka liksom att, att Sverige tog en annan väg också för att se det här sociala experimentet. För att om du, om du kan ta ett makroperspektiv på det här och se de olika opinionerna i de olika länderna och hur oppositionerna arbetar och så vidare, så blir det supertydligt att allt bara är ett skådespel. Allt bara är eh, en, eh, liksom en... Alltså De opinioner som finns, det oppositionsarbete som finns och så vidare. Allt är bara beroende på vilken agenda som sätts utav eh, liksom media och etablissemang för dagen. Mm. Um, och det är där som den rejäla makten ligger i att formulera det här. Sen har politiker den nominella makten i att de kan spela ut det här skådespelet. Alltså, problemet också är ju att de som är emot tvångsvaccineringar, eller vaccinpass eller sociala poängsystem och så, de, de borde ta den principiella frågan, egentligen bara. Mm. För att någonstans... Det är hela tiden, när jag ser det, det dyker upp överallt. Det är grafer och det är siffror och det är, det är liksom skador och det är spekulationer och det är vaccinens olika dödlighet hit och dit och så vidare. och så vidare. Och det där går över huvudet på folk. Man litar på vad myndigheterna säger. Punkt slut. Men... Det man skulle kunna, tror jag, med fördel om alla bara sig åt att driva principfrågan. Inte huruvida Modenas eh, vaccin gör ditten eller det andra gör datten, utan bara sådana enkla saker som till exempel eh, Agnes Walds första uttalande om att du ska aldrig, aldrig vaccinera barn eh, om du inte liksom väldigt tydligt ser att risken äh, är så pass hög att, att det är värt det. Liksom. Det ska aldrig göras annars äh, på det här sättet eller liknande. Så att, och, och sen framför allt då bara så där, okej, okay, vi pekar på äh, vad som sades efter äh, Nürnbergrättegångarna. Eller vi pekar på vad som hände efter att man i Sverige då till exempel äh, använde äh, människor med down syndrom äh, och tvångsmatade dem med socker för att se hur tänderna skulle påverkas av detta. För att det kunde man göra. Alltså invasiva ingrepp på individer, antingen svagsinta eller vanliga. Att det är förbjudet enligt eh, liksom de mänskliga rättigheterna och, och själva idén om att en stat aldrig kan få göra detta. Den principfrågan borde ju drivas. Inte huruvida Moderna vaccinet är så eller så farligt eller vad som händer med spikproteiner som ingen jävel förstår i alla fall. Mm. Utan principen borde man på bred front eh, dundra fram med. Jo, det men tror för, jag. För, för det är ju dessutom, alltså, jag har ju inga bekymmer egentligen med att eh, Carola vill arrangera en konsert och bara släppa in vaccinerade. Nej. Eh, jättebra, gör det. Är man så att man bara, ah, men jag, jag är nog inte i riskzonen, jag kommer nog inte bli sjuk, jag är inte så sugen på, på att ta det här vaccinet, men jag kan inte missa Carolas julkonsert. Ja, men ta vaccinet då. Experimentera med det. Gör vad du vill. Inga bekymmer för mig. Problemet blir ju när staten går in och börjar reglera, när, när man inte släpper in folkvalda politiker, när man hindrar folk från att gå och handla i butiken, när man hindrar folk från att gå ut i skogen. Mm. Då är det ett bekymmer. Men, men om privata aktörer vill hålla på och, och liksom ha egna klubbar för, för bara vaccinerade. Inga bekymmer överhuvudtaget för min del. Men jag är ju för en avskaffning av diskrimineringslagstiftningen, förutom mm. när det gäller offentligt ägda byggnader och så vidare. Mm. För Där ska liksom ingen kunna diskrimineras som är medborgare. Men om jag vill ha en, en nattklubb som bara är för ovaccinerade vänsterhänta, så ska jag få ha det. Det finns ju en sak här bara. Och Det är här man kommer in kanske just på, på grafer och skit i alla fall. För att eh, Jag är helt med er på detta. Om det inte är mm. Alltså Om det inte är så att folk smälter och ramlar omkull på gatan och dör. Och att människor med pestmask går runt överallt och försöker liksom hålla ordning på det. Om det inte är julianska pesten. Om det inte är en av... alltså Varannan människa dör eller liknande. Ja. För där finns det en gräns. Här måste man ju någonstans titta på farligheten. Ja, och corona kom ju inte upp dit. Liksom, alls, i, i, inte ens i närheten. Mm. Um, nej, nej, så att... nej. Ja, men Det finns ju, ett, det finns ju liksom lägen då, då liksom militären måste sättas in. För att, alltså det, och det, är ju samma, det är väl samma sak som med, med allt annat. Liksom rim och reson mm. uh, i uh, vilka ingrepp staten kan göra. Um, vi kan tycka att det är rimligt att det är förbjudet uh, att, att köpa och sälja heroin. Men mm. att det vore helt absurd att ha samma regler för koffein. Ja. Mm. Jo. Så det, det, det finns ju såklart skillnader där. Men jag tänker ändå att det finns en viktig metapolitisk strid här. Uh, och Jag tror att vi ibland går i en fälla. Jag kommer fortsätta göra det framöver. Men jag skulle nog vilja argumentera för att vi inte ens ska kalla uh, det här för alltså att folk är vaccinerade eller ovaccinerade. Mm. För att folk har en relation till vaccin uh, och, och, och tänker på en sak när man säger vaccin och vaccin betyder en viss sak. Men de här eh, preparaten är någonting annat. De här mRNA-preparaten. Jag var tvungen att kolla här i Svenska Akademiens ordlista. Då står det vaccin. Preparat som tillförs kroppen för immunisering. Mm. Man blir inte immun mot covid-19 av de här mRNA-injektionerna. Människor som tar det är inte vaccinerade mot covid-19. Mm. I, i, den, I den betydelsen som folk ligger i. Man kan ju säga så här: jag har vaccinerat mig mot näthat för jag jag slutar läsa på nätet. Liksom. Mm. Eller, du vet. Mm. Begreppet vaccinerad betyder att man är immun, man inte påverkas av någonting. Uh, och I det här fallet då ska man inte påverkas fysiskt. men uh, och Utan att hamna i grafer och så vidare, så vet vi ju att dels de som, är, som tar sprutan mycket väl kan bli smittade. och De som har hållit på med sprutorna under längst tid, en av dem i Storbritannien, där kommer ju statistiken nu väldigt tydligt att efter att effekten avtar, ungefär sex månader, så ökar risken för svår sjukdom och död. Än om du inte hade tagit sprutan. Men det verkar som att om du, om du då tar sån här påfyllningsspruta, mm. så liksom skyddas du bättre än om du inte är sprutad. Men vi vet inte vad de har för effekt på lång sikt och vad som händer när man tagit tredje, fjärde, femte, sjätte. För den statistiken finns ju inte än. Mm. Det här experimentet pågår ju. Så Jag, jag tänker att det ändå finns en, en poäng i att inte prata om vaccinerade och ovaccinerade, utan om sprutade och osprutade. Mm. Och vi kommer säkert säga vaccinerade och ovaccinerade. Det sitter så djupt i en. Men att vi ska tänka på det. Ord är viktiga, och vad vi kallar det. för Hade det varit ett vaccin som vaccinerade oss alltså gjorde oss immuna mot den här sjukdomen, då finns det egentligen ingenting att diskutera. Alltså, så principsaken finns ju kvar, mm. men just kring preparatet. Men genom att kalla det för vaccin så legitimerar man det också trots att vi inte ens vet vad det har för långsiktiga konsekvenser och att det inte bygger på den princip som vaccin traditionellt har byggt på. utan Det här är, en, är på det sättet en, en, en ny teknik eh, som, som körs ut på global skala. Dessutom är oerhörda stora finansiella och politiska intressen bakom. Mm. Eh, vilket bör liksom bara väcka så många eh, utropstecken, och frågetecken och röda flaggor och alltihopa, eh, hos människor. så att, jag, jag tänker att eh, vi och alla ni som lyssnar ska fundera på liksom, vilka ord man använder när man pratar om det här. Eh, och, och jag tänker jag jag vet inte vad ni tänker men jag tänker att sprutad och osprutad är ett bättre begrepp. För det, för det är faktiskt vad det handlar om. Det handlar inte om att du har blivit vaccinerad, det handlar inte om att du blivit immun. Det handlar om att du ha tagit sprutan. Mm. Nej, jag, jag håller med. Jag kan tycka att det, det är en vettig äh, skiljelinje där. För att, äh, Som sagt, äh, ord, ord är jätteviktiga och det betyder jättemycket. Jag bara tänkte, tänkte på det du sa där äh, om äh, ekonomin bakom. <tänkte> Vänta, jag ska bara hosta lite. <tänkte> äh, jag håller på att återhämta mig från en, en, en fruktansvärd äh, sjukdoms... Äh, sjukdomsäventyr jag hade här. Eh, jo, samma sak där. Varför, eller varför din dum fråga, men om media hade varit till exempel lika skicklig på att berätta om de här ekonomiska incitamenten som finns eller hur det här med chefskapen på de här olika bolagen fungerar eller bara visat om det var projektuerat alltså va? som som visar när någon från Pfizer eller vad sitter och säger att nej men alltså, det här är ju pengar, det här skiter, vadå vaccin liksom, eh. Där hjälper nog inte eller så, men, men vi känner ju fantastiskt. Hade det visats på bästa sändningstid och man hade tagit det ansvaret som en journalist då skulle göra, ja, då hade det, då hade det inte varit rusning till det här. Då hade, det hade det varit en helt annan värld. Va? Så allting återigen visar hur viktigt det är med den här äh, med, med medians makt. Och, och om man någonsin känner så här, ja, men jag undrar om jag har rätt i det här. Att, att att det finns liksom krafter som styr och att det finns agendor och och så, ja men titta bara på en sån enkel sak. Eh, hur det rapporteras. Så inser man ju att då, eh, Så är det ju. För att eh, follow the money. Då, då, mm. då ser vi vad det handlar om. Och jag, menar, jag, jag läste nu senast om det var i staden Flint i Michigan i USA. Där man efter många år hade kommit fram till en, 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 en förlikning med staden. För att staden eh, lät dricksvattnet bli blyförgiftat. Och så sket man i vilket. Under lång tid. Vi har en annan, det finns en film som heter Aaron Brockowitz. En fantastiskt bra film för övrigt. Som handlar om hur uh, en, en advokat Julia Roberts tror jag var, uh, driver, driver något uh, mål mot uh, något företag, om det är 80-90-talet i USA. Där man har fiftat grundvattnet och så vidare. Alltså, Big Pharma, big business, har ju en, en, en lång räcka av att skita i människor, förgifta människor helt medvetet. Cheferna sitter i New York eller på andra ställen och vet att det vi gör det dödar barn på i någon landsbygd någonstans och man skiter i det. Man bryr sig, man, man, man bryr sig inte. Samma upp opiodkri, som som pågår. Man vet att okej, okay, de här preparaten dödar människor, men man bryr sig inte. Så fungerar big business. Nej, men hade kolla man... bara den så kallade opioidkrisen i USA. Det är ju skolexempel precis. på detta. Ja. Man betalar sig frisen. Men de människorna de vet ju vad de har gjort. Va? Så att det här, här finns det ondskans hantlangare som sitter där. Um, och, och Det är samma med, med big pharma såklart. Um, och Hade man liksom gått på djupet i detta och bara proklamerat inför en värld att ja, men de här människorna har en, en, en liksom tradition av att de dödar eh, människor för sin egen vinnings skull, medvetet och sen betalar de sig fria. Och Det är de som sitter som chefer i de här olika bolagen. Hade det liksom kablats ut på ett annat sätt, då hade det inte varit som där. För Då hade man drivit, drivit ut dem där från deras elfenbenstorn. Liksom det är jag rätt säker på. Mm. Ja, det finns ju alltså hela den här geggan av liksom den självutnämnda eliten, den politiska, kulturella, finansiella och så vidare. De lever ju liksom i sina egna bubblor och har sina klubbar och, och sällskap och allt möjligt där de träffas och, och, och kramas och pratar om vem, vem vet vad. Och Det är så tydligt att, att de sedan länge liksom ser sig stå över så vanliga dödliga, så att säga. Eh, det, det finns ju massa roliga liksom, filmer på det här med, just det här med munskydd. Hur liksom, man, man tar på sig, Politiker tar på sig dem när kameran kommer och sen tar man av sig. Eller hur de liksom, står och pratar och, och, eller äter eller någonting och bara deras tjänare springer runt med munskydd, men inte politikerna eller de andra som är där, eh, utav, från den så kallade eliten. Uh, och uh, Allt är liksom, Säga, ihopkopplat på olika sätt. Jag såg nu här att där Spiegel fick ju då nya donationer ifrån Bill och Melinda Gates Foundation. Mm. Och det, det ger ju en ganska så att säga, bitter eftersmak med tanke på att Bill och Melinda Gates Foundation och Bill Gates då har ju stora finansiella intressen i till exempel vaccinindustrin. Mm. Och Uh, samtidigt som man då ger pengar till media. Donationer till media. Mm. Samma media som då driver på att man måste ta de här vaccinen. Mm. Uh, alltså, det, det, är ju, uh, det, det är som upplagt för jäv, tycker jag. <laughs> uh, och En annan sak som jag reagerade på det var ett, Nyligen så hölls ju återigen den årliga träffen då för Atlantic Council där EU-kommissionens ordförande Ursula von der Leyen hon var där. Hon är var, var där flera år i rad. Hon stod då på scen och delade ut deras Distinguished Business Leadership Award. Och den gick i år till Pfizers vd Albert Borla. Så EU-kommissionens ordförande, som då driver det här med eh, eh, liksom sprutpass och så vidare, eh, delar ut ledarskapsutmärkelse till producenten av det som ska sprutas in i oss. Eh, och, och De sitter i samma klubbar, i samma liksom, sällskap och umgås. Alltså, det är inte så att de är på något sätt att politiken är oberoende från Big Pharma. så att säga. Mm. Utan Här sitter man på eh, Atlantic Council och, och, och umgås tillsammans och delar ut priser till varandra och är liksom bästa kompisar. Eh, och På vilket sätt ska då politiker eh, kunna fatta ojäviga beslut när de också är liksom <går> nästan, nästan låsbröder med Big Pharma? här? här... Men, men det är det här, ja. Jag tror inte jag behöver svara på frågan för att den, den kändes ganska retorisk. Det jag däremot vill säga det är det här också som, som någonstans är, är den stora välsignelsen. Jag vill att människor ska förstå det. Även du min Brutus. Alltså, vi har genom historien kunnat se hur olika system, de blir alltid maktfullkomliga förr eller senare beter sig på samma sätt. De sitter i sina klubbar, i sina senater eller vad det nu kan vara och lever helt bortkopplade från världen i överflöd. De dricker och äter och, och, och ligger och gud vad de håller på. Du vet, Det är pederaster och det är allt möjligt som, som härjar runt. Det, det har vi sett om och om och om igen i historien. Och sen så händer det som alltid händer. Någon jävel tröttnar. Någon eller några. I något kotteri någonstans har sett det här för länge. Vi har haft uh, i, i, i Rom uppror av kejserliga livvakten som till sist bara, nej men fy fan vad ni är äckliga, nu skär vi huvudet av dem. Eller liknande. Eller att, att samhällssystemen blir så svaga så att gotarna, nej men vi, Alarik, drar in och så brandskattar han och stormar och tar över skiten och bara lägger i ruiner och så vidare. Alltså, det är med hundra procent visshet så att det system vi ser som beter sig så här kommer falla. Punkt slut. Det kommer ske. Om så alla vi bara sätter oss ner på våra feta ärslen och tittar på så kommer det falla. Det kan inte upprätthållas. Och Då kanske någon säger, ja, men då titta med, med, med övervakningen? och titta med det? Ja, men det skiljer sig i sak inte från den katolska kyrkan eller Rom eller någon annan, vä någon annan makt, något annat imperium. Alla dessa har alltid varit i framkant utifrån sina förutsättningar rent civilisatoriskt för att kontrollera medborgarna. Alla har varit det hela tiden. Så I sak skiljer det sig inte uh, åt. Uh, och Det spelar ingen roll. De kan ha ju många sociala system som helst. De kan ha mycket övervakning som helst. Till sist så står Brutus där och skickar kniven i ryggen på den som har makten. Det kommer ske. Det måste ske. Det sker alltid. Och ju mer de här människorna äh, ställer till det för sig. Ju mer de delar ut de här priserna och står och flinar. Ju mer de äh, dräller runt i sina privatjätt och går på sina möten och tittar nedlåtande på alla andra. desto snabbare kommer det gå åt skogen för dem. Och, och Det är med hundra procent visshet. Sen kan vi på olika sätt och vis arbeta naturligtvis utifrån den. Men, men så är det. bara. Mm. Ja, alltså det här Atlantic Council är ju inget hemligt sällskap på något sätt. Um, det, det har ju funnits i, i 60 år och är, är liksom välkänt. I Sverige har det ju kanske blivit extra välkänt genom Carl Bildts inblandning mm. uh, som nu sitter i, i deras internationella råd. Men man måste ju också fråga sig alltså just den här uh, hur de här, alla de här sakerna hänger ihop. För att under 2018 så var den största donatören till Atlantic Council var Facebook. Och den brittiska regeringen. Eller brittiska staten kanske som blir rätt. Och British government, man ska översätta det. det blir ju regering. Men, ja, det är statspengar antar jag. Um, och um, Man har också liksom, uh, tagit emot uh, stora donationer från Förenade Arabemiraten, uh, libanesiska premiärministerns bror. Uh, det, det är helt... Alltså, vad, är, vad är det man gör egentligen? För att officiellt ska ju då ju um, Atlantic Council um, promota atlanticism, uh, alltså uh, ja, NATO. Um, och, och liksom den, den amerikanska eller anglosionistiska hegemonin i världen. Um, deras ordförande, John F. W. Rogers, är också stabschef och eh, exekutiv vice vd för Goldman Sachs. <laughs> jag, jag så så det du har är... Facebook, Goldman Sachs, brittiska regeringen och så vidare. Och så sitter Ursula von der Leyen där och delar ut ett pris till Pfizers vd. och Det här är det som sker i öppet. Liksom. Det är som en bok av Hyrlina det här. Ja, men det låter ju som att uh, du står och hittar på. Nu ja. ska jag ta allt det värsta jag kan komma på och bara blanda ihop i en soppa. Saker som verkligen inte ska ha med varandra att göra. Jag har göra. två källor till dessa påståenden. Det ena är deras egen hemsida, det andra är Wikipedia. Nej, Det är foliehattar. Men jag menar egentligen om du tittar på det, det är inte alls underligt det här. Det här är köpmanna och bankirväldet. Alltså, vi har ju pratat om det här så många gånger, så låt oss göra det bara lite snabbt igen. Det finns två eh, krafter, viljor, världsåskådningar. Den ena är materialistisk, den andra är andlig. Den ena är internationalistisk, den andra är nationalistisk. Det är vad som finns, det är vad som alltid har funnits och det är det som kommer finnas tills vi kan liksom ställa det här till rätta en gång för alla. De är globalister. Alltså, eh, du kan kalla dem för Atlantic Council, Du kan kalla dem för Frimurarna, du kan kalla dem för social, Socialistiska internationalen, du kan kalla dem för... WHO eller, mm. eller ja De är svarta, de är vita, de är gula, de är gröna, de är judar, de är muslimer. Eh, de eller ja, säger sig vara judar, säger sig vara muslimer. Eh, de är många kristna, säger sig vara. De är sionister, de är allt möjligt. Det, det som enar dem är den här sataniska materialismen. Det är den här globalismen. Och Det har enat dem sedan sidenvägarna. Sedan de svarta bankirerna. Sen liksom köpmannaväldet etablerades. Det, det, det är där vi är. Så att, Det är inte ett dugg underligt att någon gammal Prins någonstans och Carl Bildt delar liksom, äh, stol med varandra. Eller att den ena är musulman och den andra är kristen sionist och den, den tredje uh, är någon form av frimureristisk uh, haverist. Uh, eller ateist. Det är inte ett dugg konstigt. Inte ett dugg. Och jag menar, det är det man måste förstå. Det är därför man inte kan hänga upp sig heller. Um, på det ena eller det andra. Utan Man måste se dem för vad de är. Det är globalister mot nationalister. Och Det är på den nivån vi måste föra detta. Vi måste koka ner det till det hela tiden. Och inte liksom dras med i alla dessa kring... kring vad ska man säga? Skådespel vi ser. Som, som fördunklar och förvirrar mm. oss. Nej. För att förstå Atlantic Council och liksom, som är ett av utskotten i den här globalistiska hydran, så bör man ju bara man läser den här meningen under about us på deras hemsida. Our commitment to diversity, equity and inclusion to more effectively shape the global future together. Mm. Alltså, <laughs> det är, alltså mångfald, equity på svenska, är det? Lika utfall är väl det, typ det bästa översättningen. Ja mm. uh, yeah, Och inkludering för att mer effektivt forma den globala framtiden tillsammans. Mm. Återigen, Pfizers vd, EU-kommissionens ordförande, Carl Bildt, Facebook, <laughs> Förenade Arabemiraterna brittiska regeringen, du har företrädare för NATO, alltså militären, bank, Goldman Sachs, allting. Det här är bara ett, som sagt, ett av många såna här huvuden på den här hyran. Det, är det här är åtminstone ingenting som sker i det dunkla, i det, dunkla liksom. är det fördolda. Det, är, det behöver inte. Det, det gör de inte. Alltså det, där, det fanns en tid då, då, då det var mycket för det fördolda. Och det behövs inte egentligen. Man har sån kontroll över media att det, det går att göra i, i det öppna. Jag tycker bara intressant att se. För att Det här är som sagt inget nytt på, påfund heller. Går du tillbaka till de bibliska myterna så har du Babels torn, Om ni känner till det. Det var en massa människor. Förstår ni? Av alla de slag eh, som bestämt sig för under den härskare att men vet ni vad vi gör? Vi bygger ett torn som sträcker sig till himlen så att vi hamnar på, liksom, på samma nivå som Gud. Och han var ju arg som fan, Gud. Han gillar ju inte sånt där. Han, han sa ju väldigt tydligt i första Mosebok, första kapitlet, var det en efter sin sort, var det en efter sin art, var den en efter sin ras, eh, nationer och så vidare. Men eh, i alla fall så tyckte de här köpmännen och bankirerna att vi gör det här istället. Så att Gud såg till att förstöra det han rev det där tornet och så såg han till så att de inte förstod var de, kunde, att de inte förstod varandra. Språkförbistring och så vidare. Det är samma. Låt oss bygga ett torn, låt oss forma framtiden, låt oss skapa denna globalistiska världsordning under liksom vår egen, ähm, vårt eget styre. Och Det här har man hållit på med i tusentals år. Alltså den här, äh, och Det är inte en, en medveten en medveten, liksom, nödvändigtvis medveten strategi, som, utan det är människor som är på ett visst sätt. Det är idéer, det är uh, liksom onaturliga läror som får fäste, framförallt hos människor, många är väl liksom egoister, många är psykopater, många är liksom på ett visst sätt som, som gör att de har en fallenhet för det. Um, mm. och, och, och de kommer samman. Och det är väl klart att tar du ett gäng sådana här och sätter i ett rum så kommer de, precis som att om vi tar ett gäng av oss och sätter i ett rum så kommer vi göra någonting, så gör de någonting. Um, och, och sen blir det mer eller mindre medvetet, mer eller mindre planerat och sen går tiden och så fortsätts det bara. Um, och sen så får de bakslag och sen slår de tillbaka igen och så vidare. Det, det är liksom en urspåning från början som, som vi fortfarande ser en cyklisk, um, en cyklisk gång här, tidens gång. Jag hoppas att vi ska kunna bryta den en gång för alla vad det lider. Så att vi hamnar på rätt spår igen och då, då slipper vi det här. Men fram till dess kommer det här fortsätta. Ja. Och de kommer falla igen. Det, det, det kan vi vara säkra på. Men ibland undrar man ju också hur fräcka de är. Jag tänker på, Du, du nämner Babelstorn och Det finns ju mm. den här klassiska målningen av Peter Brygel den äldre mm. på Babels torn. Är, den är 500 år gammal ungefär. Och Sen bygger man då Europaparlamentet i Strasbourg. Mm. Som ser ut som den målningen. Alltså Det är inte, mm. det är inte en slump. Nej. Utan Man har då tittat på den här målningen och sagt det här är vad vi ska bygga. Ja. Alltså det är ju och jag vet inte vem som, tar det, vem som är beställaren eller arkitekten eller vem som tar det beslutet att det är så det ska se ut. Men det är som att man någonstans också vet vad det är man gör. Oh ja. Oh ja. Fast alltså det är ändå konstigt. Jag menar, ingen dupar ju sin båt i Titanic. <laughs> det skulle säkert om, om, om um, Eh, Ursula von der Leyen har en båt, så kommer den att heta det. Ja, men i, I grund handlar det om, om ett, ett, ett trotsbeteende. Jag menar, om du tar, för att nu går vi in på myter, vi går in på symboler. Om du tar till exempel eh, de kristna som firar en mässa så tar du då satanisterna som är så jävla fantasilösa att de firar en svart mässa. Eh. Du tar korset och sen så är det satanist och säger att jag lägger det upp och ner. Varför? Jo, för att skända, häda, um, liksom in your face. Och det är samma sak här. Titta, Titta där, liksom. Babels torn, nu bygger vi det. Nu jävlar ska vi liksom up yours, in your face. Um, för de föraktar ju hela den här idén om, om um, nationer och, och språk och en del, en, en, inte en delad mänsklighet, men en, en mänsklighet som består på riktigt av olika människor. och så vidare. Det samma vi hade tidigare, nu, nu, nu var det länge sedan jag såg referenser till det, men du hade en, en staty eller någonting när du gick in i FN-skrapan i New York som hette, jag tror den hette Den nya människan. Och Det var en raslös, könslös varelse som hette den nya människan. Det var det man visade upp. Um, så att allt det här är man öppen med och säger att säga att det, det är det här vi är ute efter. Och de vet ju att det går emot liksom, den, den, den grundläggande naturliga ordningen och de är nöjda med det. Det är därför de njuter av att göra detta på samma sätt som, som de gör sådana här sinnessjuka invigningsceremonier med jämna mellanrum och så vidare. Du har någon där som, som är skruvad på ett visst sätt och sen så tycker de det är kul att håna hur långt kan vi? Hur långt kan vi dra det liksom? Och det, det, det är den här någon form av satani, satanisk drift inom dem. Det är jag rätt säker på. Mm. Ja, Jag har tyvärr ingen bättre översättning framför mig just nu, men så här låter det i alla fall uh, i, i Svenska folkbibeln 2015. Hela jorden hade ett enda språk och samma ord, men när människorna bröt upp och drog österut, österut fann de en lågslätt i Kinas land och bosatte sig där. De sade till varandra, kom så slår vi tegel och bränner det. Teglet använde de som sten och som murbruk använde de jordbäck. Och De sade, kom så bygger vi oss en stad och ett torn med spetsen uppe i himlen. Låt oss göra oss ett namn så att vi inte spits ut över hela jorden. Då steg Herren ner för att se på staden och tornet som människorna byggde. Herren sade, se, de är ett enda folk och de har ett enda språk. Detta är deras första tilltag, och härefter ska ingenting vara omöjligt för dem, vad de än beslutar sig för. Låt oss stiga ner och förbista deras språk så att den ena inte förstår vad den andra säger. Så spred Herren ut dem därifrån över hela jorden och de slutade bygga på staden. Den fick namnet Babel eftersom Herren där förbistrade hela jordens språk och därifrån spred han ut dem över hela jorden. Mm. Och det ska man göra ogjort. Och det, det är ju det är medvetet. Alltså mm. som sagt, att, att, by, att bygga Babels, Babels i Bryssel där. Um, ja, det är medvetet för att man ska ena hela jorden. Mm. Mm. Drömmen om mm. ett språk, en ras, en regering. Mm. En, alltså det, det, allt det här mm. äh, finns ju hos dem. Precis, och, och det är liksom inte det är inget, det är inget konstigt. Det är inget så där att oh, man måste vara troende på ditten eller datten. Det är ju bara att se. Äh, alldeles oavsett. Ja, alltså, äh, så här, vad man än tror på, det är inte, jag tycker att det, visdomen i Uh, liksom, alltså de, de visas där ur vår, vårt folk, eller också andra folks uh, texter. Mm. Um, som liksom, för att mycket är också cykliskt. Alltså problem uh, och fel vi gör kommer tillbaka. Vi, vi lär oss av våra misstag, tror vi. Men uh, sen glöms det bort. Vi glömmer bort, vi pratar om det här med traditioner tidigare. Um, ofta har vi liksom glömt bort varför traditionen kom till från en början. Men när vi tar bort traditionen så inser vi att de fanns där av en anledning. Mm. och Det är samma sak här. Alltså, och Det är därför det är så viktigt att läsa eh, liksom äldre eh, filosofi eller, eller religiösa texter och så vidare och försöka förstå vad man än tror på. Jag tycker inte att tron här behöver vara det intressanta. Utan, eh, förståelsen för att, att eh, människans, eh, människan är dömd att upprepa sina misstag om vi inte lär oss av dem. Mm. Och, och, och Det är ju det som man oavsett tror eller avsaknad av sådan kan lära sig av att försöka förstå vad man menar med, med de här, den här texten. Mm. Ja, och, och, och i grund och botten också då förstå. För att det här är ju också liksom någonstans... Antingen är du för eller emot detta. De är tydliga, council hit och dit. De är för äm, att äh, ha en världsregering ett folk, alltså allting, det är de för, för det säger de själva. Och det ska liksom drivas igenom på olika sätt och vis. Eller så är det emot. Det är mm. väldigt enkelt. Och ja, det, det är upp till var och en bestämma vad de tycker i den frågan. Mm. Ja, vi hade några fler saker vi hade tänkt prata om idag, men vi skyndar inte på någonting. Så att jag, vi... Kanske får spara det till någon annan gång. Vi hade bland annat tänkt tala om utvecklingen vid Polens gräns. Men vi gjorde ju en bonuspodd eh, i torsdags. Eh, så Har du inte lyssnat på den, så gå in på svegot.se och gör det. Eh, så får du en ganska eh, bra bild av åtminstone vad jag och Björn tycker om, om utvecklingen där. Eh, vi lär få anledning att eh, återkomma till det. I kväll har vi en livestream eh, 20.30. Du hittar alltid videospelaren på svegot.se. Vi sänder på alla kanaler vi kan. YouTube, och Facebook och Twitter. och Så, där, eh, så länge det går. Eh, D-Live, Odyssey. Ja, lite överallt. Så eh, Var med ikväll från 20.30. Eh, vi har en hel del intressant och underhållande att titta på och kommentera. Um, så tills dess, ta hand om er. Uh, och glöm inte besöka svegot.se, teckna stödprenumeration och vara en del av att göra det här möjligt. Tack för idag.